ett litet snabbt skönhetstips så här. Den här concealern från Isadora som heter Cover Up Longwear Cushion Concealer. Skitbra! Jag har färgen som heter Fair Blonde. Dock, alltså jag tror att tanken är att man ska liksom dutta ut den här concealern med svampen också. Inte så bra. Men den blir så himla fin, kolla. Man ska aldrig dra ut en concealer för då, speciellt inte under ögonen, för då åker den med. Underlaget också. Bäst är bara att typ dutta ut den så här. Sådär. Superfint. Kul att det här är fortfarande den enda skon jag kan ha. Men det är så svullen. Ja. Inte de snyggaste. Vi fick ju vårt larm uppsatt igår. Det första gången jag testade faktiskt. Jag vet inte om jag gör rätt nu. Jag går runt ordet, jag har tagit på larmet här nu. Vi har fixat en massa bokföring nu på morgonen som vi ska åka in och lämna till revisorn. Och nu ska vi åka in till Sunne. Och jag tänkte att jag skulle köra idag. Jag har inte kört på väldigt länge, alltså långt innan jag bröt foten till och med. För att jag tycker inte att det är så kul att köra. Oskar tycker att det är mycket roligare än mig, så han får alltid köra. Men jag tänkte att jag ska göra det idag. Jag måste ju liksom kolla om jag kan med den här foten. Den är ju så stel fortfarande. Det är så många som tror att jag inte ens har körkort. Men det har jag faktiskt. Jag har haft det snart. Eller jag har haft det i 10 år. Hej djuren! Hej Benny! De bara bryr sig om maten. Ska du djur? Ja. Va? Ja. Jag ska testa om jag kan. Jaha. Är du livrädd nu? Ja, fan. Jag åker lite på dig. Inte kört på 3 månader. Ja, men du, körde jag någonsin ens innan jag bröt benet? Nej. Jag har en egen. Jag tar det. Får vi ge upp? Ja. Märker det jag sätter två. Det är så här, att köra är ju lite grann som en så här vana. Mm. Alltså när jag tänker efter hur man gör med kopplingen så vet jag inte. Vet du inte? Nej. Men det bara sitter i märgen. Ja, precis. Nu när jag sätter mig här så bara trycker ner kopplingen. Nu vet jag vart den är. Sätter du då? Ja. Vloggningen nu när jag kör. Det är bra. Vad ska jag filma? Jag ska filma dig när du pratar. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Alldeles är viktigt att säga. Jag förlitar mig på att du ska göra. Nu kör jag. Ja. Du kan ju berätta dagens fun fact med Oskar. Jag har ingen fun fact. Jo, det har du. Med räkan. Berätta den. Fun fact med Oskar. Jag kommer inte höra allting precis. Nej. Men jag vet att det finns en skitcool liten miniräk. Jag är skitliten nu. Jag tror den är mindre än en vanlig räk. Så har han en knasig klo liksom som man använder för typ paralysera biten. Alltså han knäpper med den lilla klon bara. Och det smäller sig in åt helvete tydligen. Det blir, alltså han får till någon riktig snärta liksom. Just i
det ögonblicket? Det ögonblicket skapas en liten, liten luftbubbla. En bubbla? Ja, en luftbubbla från ingenting. Det blir ett vakuum mitt, ja, mitt emellan där. Uh-huh. Och så genereras en jävla massa värme. Det blir, det är typ, jag vet inte, hur varmt som helst i den där, liksom millisekunden av en, ja. Ja, i knäppet liksom. Ja, där. Så, ja, kommer en liten bubbel och så är det skitvarmt, typ tusentals grader. Okej. Okay. Och då dör den som är i närheten då, eller? Nej. Nej, alltså, den bara bränner sig lite. Nej, alltså värmen används ju inte för att, alltså mot bytet på något vis, utan det själva, det blir en liten tryckvåg eller något sånt där. En liten, som en liten explosion? Ja. Som paralyserar på något vis, eller som stunnar bytet. Så den blir rädd? Så den blir kopiert? Ja, men den blir still. Den blir bara en liten trollkarlsräka. Man har ju fortfarande inte plommon på Ica, så nu får vi gå till Coop och köpa det då. Mm. Och revisorn hade lunch. Vi kom dit 2:12, och hon har lunch mellan 12 och 1. Så nu får vi vandra runt här inne i Sunne lite. Det var gott. Är det kul? Oj! Oj! Man tycker det är kul! Wow! Vart är pappa? Pappa! Spring Selma! Spring! Jag tyckte det. Du är långsam när du bara på alla fin. Kom hit Selma, visa vad du har lärt dig. Kom då, ställ den här. Och ställer du upp också, helt själv. Ja, bra gumman. Titta vad du kan. Nu ställer du upp helt själv med bordet. Woho! När vi var på Coop så köpte jag lite större såna här krukor, 2 stycken. Och så tänkte jag att jag ska sätta om mina tomatplantor. För er som har totalt missat det och undrar vad det här är för någonting, så nu ska vi se. Oj, nej, den håller på att dö här. Min finaste tomatplanta håller på att dö här. Behöver vatten. Jag planterade tomatskivor med hopp om att det skulle bli plantor, vilket det blev. Det blev hur mycket som helst. Varje liksom så här skiva blev jättemånga tomatplantor. Alltså varje frö blev liksom, eller jag tycker typ att det blev mera än vad det var frön till och med. Så här mycket blev det av 2 små skivor. Och sen, för er som inte såg det, så testade jag att dela upp de här lite grann. Så att jag satte tog en sån här och satte i några stycken, och här satte jag 2, och så kollade jag vilka som väcktes det bäst, och ni ser skillnaden. Här satte jag också 1 frö, nu är den där lite halv uttorkad här, såg jag. De här sitter ju för trångt, så de får liksom lite mindre näring och de får inte lika mycket plats att växa. Ni ser skillnaden på de som har haft mer plats i krukan.
Så att nu ska jag ta den här och sätta här i. För jag tror att det är den som blir bäst om inte den typ dog nu. Och sen så... ja, de här tror jag. Sen när det är varmare ute så ska vi såklart sätta ut dem här också. I ett litet växthus. Kolla! Det har bara gått typ 10 minuter och den repat sig redan. Det var lite smått här med de här, kolla. Våran odling har ju faktiskt gått så himla bra tycker jag. Så att nu har jag köpt på mig lite frön. Det är blomkål, sallad och lök. Jag tänkte jag ska testa att sätta några frön, för jag tror att det är bäst att man sätter den liksom så här innan den ska ut. Så går det lite fortare ute. Tänk er att ett sånt här pyttefrö ska bli ett liksom blomkålshuvud. Ett helt sånt som vi ska äta upp. Tada! Gud, åt för bara 2 timmar sedan kanske. Eller kanske var längre. Vi somnade en stund på soffan förut. Jag är redan skithungrig. Vill du ha en morot? Mm. Morotsbit? Har du en morotsbit? Eller har du en morotsbit på dig? Jag måste gå in. Ja, men skynda då. Flask, flask, flask. Nej, men! Hej, Benny! Är du här? Titta på Selma, vet. Ja. Akta i halt här. Man kan man bryta benen väldigt lätt där. Oj, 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 oj. Ja. Vad var det där inne? Du, Benny, där inne. Hej, hej, hej. Titta. Beten, geten. Den där betan där inne. Hej, Benny. Hej. Oj, oj. Puss, vill du puss, Selma? Oj, oj, Håkan. Håkan the goat. Kul att titta. Jag har precis fått Selma och sova i vagnen. Och nu tänkte vi att vi skulle sälja cykel. En av de här tre. Jag tror att det är den som är längst fram där. Oskars racercykel. Han köpte den av min bror. Som knappt använder den. Som köpte den direkt från butik. Och sen cyklade Oskar, vad heter det, Vätternrundan. På 30 mil. Nu vill han inte cykla på den här cykeln någonsin igen. Så att vi ska göra rent den nu, lägga upp den på blocket. Den har ju inget stöd. Nu kan jag börja skrupa den här så kan jag... Jag ska visa ner den. Nu är det dags för lite vårstädning. Jag tänkte att vi skulle rensa undan lite på gården. Vad tar du? Jag tar en vante till min. Jaha. Oskar ska tydligen lära Selma att klättra i träd nu. Ja. Det är jättebra, Oskar. Nej, men Selma, oh. Har du klättrat upp i trädet? Va? Det blir svårt att tygla dig, du. Nästa gång hittar vi dig väl på huvudtaket, tänker jag. Med Sören. Med Sören. Ja, kul! Längre än mamma och pappa är du. Det här trädet som är här. Det här, det fick vi när vi inflyttningspresent av Oskars föräldrar. Hur länge sedan var det? Var det 2015 vi flyttade in här i oktober? Jag tror det.
Och sen fick vi det där. Selma fick det där trädet. En onäsbjörk. Just det. Det är ditt träd, Selma. Alldeles eget. Så den här får en liten nytt, ett eget träd också. Ja. Jag önskar vi... Kan du uppe till Kalle, om det blir en pojk. Den här? Ut i stan bor en kille som heter Kalle. Kalle. Kalle har ett träd. Okej. Okay. Jag håller den här, mamma håller här. Pappa håller där. Och då går vi på promenad. Ja, bra tjejen. Ska vi gå till gammelfarmor och säga hej? Ja, oh, sakta ord. Vi kommer, jag drar. Vi kommer se ut som ostbågare. Vi är klara med det här. Kör de aldrig trullutten här på landet med lastbilen? Gör de det? Jag har inte hört den. Ser ni? Jag har till och med glassbilen på landet här. Nästan stanna som... gjorde han inte. Nästan som en storstad. Ska vi ta honom den där? Den tycker jag. Det gör vi. Adventure Island. Vi tog som sagt en promenad till glassbilen. Köpte isglassar. Och så gick vi hem till Oskars föräldrar. Hälsade på där snabbis. Men alltså Selma var så trött. Alltså, vi gick ju lite sent så det var lite så här skrik och panik. Så att, vi var där typ 10 minuter och sen så gick vi hem igen. Och jag har försökt natta Selma. Hon litar inte på mig. Alltså hon är så van med att Oskar nattar henne. För att han går alltid runt med henne i famnen. Fram och tillbaka så här, i sovrummet tills hon har somnat. Och hon tycker jättemycket om det. Och jag kunde inte göra det när jag bröt benet. Så att... Nu när jag försöker så är det så här, nej, det ska vara pappa. Så att Oskar är uppe nu och försöker med det som jag misslyckades med. Och jag ska göra lite varma mackor. Nu skickar Oskar en Snapchat till mig. Hon är inte trött längre tydligen. Vi är så slut nu alltså. Det har varit en lång dag. Vi har hunnit göra mycket men en bra dag. Bra mysig dag. Jag tänkte i alla fall att jag skulle avsluta nu. Och gå och sova. Men först, en snabb dagens fråga. Jag har inte slutat med det. Det är bara det att mina videos alltid är så himla långa ändå. Så jag brukar hoppa över det. Och jag vet att det är många som saknar en dagens fråga så här på slutet. Men en fråga som jag fått ganska mycket nu på slutet är... Ja, något liknande i alla fall. Det är många frågor om just det här. Och det är hur jag ser på att det är så många influencers, youtubers som har fått barn i år och som är gravida nu och kommer få barn i år, och om jag tror att någon annan youtuber har härmat mig eller någon annan har härmat någon annan youtuber med att skaffa barn. Och för det första, jag tycker att det är jättekul att det är så många som är gravida nu och ska få barn. Alltså det ska bli så kul att få följa allihopa. Jag ser verkligen fram emot jättemycket, speciellt nu när jag själv är gravid. Och vi är ganska så nära in på varandra ändå, allihopa. Och det här med att härmas med att vara gravid. Absolut inte. Nej, alltså att skaffa barn är ju ett jättestort beslut. Det är ingenting man tar för att man har blivit inspirerad av någon annan youtuber eller... Visst, man kanske blir mer sugen att skaffa barn när man ser en youtuber som har barn. Men man tar inte ett beslut efter det. Och man skaffar inte barn för att man ska få fler visningar på YouTube. Eller allt vad det nu är som man kan ha blivit anklagad för. Nej, nej, nej. Jag tycker att det är lite komiskt dock att Ida Warg tydligen har fått ganska mycket så här anklagelser på att hon har härmat andra youtubers med att bli gravid. Och speciellt Jonna tydligen. Lite kul
att det sen visade sig att Ida faktiskt hade varit gravid längre än både mig och Jonna. Det är bara ett tecken på att alltså, YouTubers och influencers blir ofta anklagade för saker. Och många gånger säger jag att nej, så är det inte, det stämmer inte. Men det är många som får för sig saker, bestämmer sig att så här är det. Den här YouTubern har ingenting att säga till om, jag vet att det är så här. Och vi har liksom inga bevis. Förutom att bara säga att nej, så är det inte. Och jag tycker att det här var ett så kul... Jag tycker det är kul att det äntligen fanns ett riktigt starkt bevis på att det är inte alltid så som... inte just du, men många har fått för sig att det är. Allt stämmer inte alltid som många får för sig och skvallerbloggar får för sig, utan... Ja... Jag vet inte vad jag vill komma med det här, men jag tycker att det är jättekul att det är jättemånga gravida nu. Och det finns ju faktiskt ett YouTube-par. Ser man inte Erpevik, jag vet inte riktigt hur man uttalar det. De är ju beräknade till samma dag som vi. Hur sjukt är inte det? Exakt samma dag, men sen vet man ju inte. Man kan ju gå över tiden, man kan föda tidigare och sådär. Men det ska bli jättespännande att se vad som händer där och med alla YouTubers som är gravida nu. Ja. Tack för att ni tittar i alla fall. Vi ses snart igen och gravidserien är på gång, jag lovar. Hejdå.